En tid som för många innebär förnyelse och nystart, då vi enligt indoktrineringen får lära oss att det är i denna tid som allting börjar på nytt. Jag vet såklart inte hur ni känner, men för mig så har den här månaden känts mer som ett avslut på det som har varit en nystart. Och enligt den kinesiska kalendern så är vi fortfarande i the year of the snake, alltså ormens år. Det kommer vi vara fram till mitten på februari ungefär, och sedan från mitten på februari fram till början på mars så kommer vi övergå till det nya året, vilket är the year of the horse, alltså hästens år. Eftersom att vi fortfarande är i the year of the snake så känns det verkligen som att, för mig i alla fall, att jag typ ömsar det sista skinnet som behöver ömsas och liksom lämnas kvar i. Alltså vi lämnar det där och så går vi in i ett nytt år med en blank canvas. Så jag tänker att jag ska dela med mig av liksom vad jag har gjort i januari och varför jag känner som jag gör och vad jag har lärt mig och vad jag är så otroligt tacksam för. Det har hänt väldigt mycket. Det känns som det alltid händer väldigt mycket i mitt liv, men det har hänt väldigt mycket. Det började med att jag firade in nyåret i Frankrike. Nyåret då. Med helt fantastiska människor. Jag har druckit så mycket vin, jag har ätit så mycket ost, varit ute och vandrat i naturen, uppe bland bergen och bara haft det liksom så bra. Och det är som att jag för första gången i hela mitt liv känner att jag typ äntligen liksom är med i gruppen. Det här är liksom det bästa sättet jag kan förklara det på. Det kanske låter jättekonstigt, men jag ska förklara så gott jag kan. Jag har typ alltid känt att jag liksom sitter uppe på någon mittlinje och liksom observerat alla andra i gruppen, men att jag själv liksom inte är med. Och det kan kännas ganska liksom alien. Men nu känner jag typ för första gången i mitt liv att jag liksom är med i gruppen. Och det känns så skönt. Och jag tror att det, alltså visst, en del handlar ju om att kanske människorna man har omkring sig. Men jag tror också att mycket handlar om att jag känner mig så sjukt hemma i mig själv. Jag känner mig så... Ja, men jag känner verkligen att jag har hittat mig själv på ett sätt som jag alltså aldrig har upplevt förut. Och det är så skönt. Och efter nyårsfirandet så var det dags att get back to business. Så att då var det back to business. Och 7 januari fick jag veta att jag skulle bli uppsagd. Men det här var inte riktigt out of the blue. Det här är någonting som jag hade känt på mig ett tag. Jag har gjort en hel video på det här som ni kan titta på och jag kommer länka det i beskrivningen. Jag blev av med jobbet. Jag har för övrigt aldrig blivit uppsagd i hela mitt liv innan, så det var ju minst sagt en ny erfarenhet. Och det var också bara en sån sjuk befrielse. För att det har liksom bara typ gått och hängt över mig i, jag vet inte, 8 månader. Och nu hände det. Och jag kände det så starkt veckorna innan. Så att det känns verkligen väldigt skönt att det är klart. Ja, ömsa det sista skinnet. Det är liksom allt som inte ska med in i nya året. Lämnas kvar i det gamla året. Och så går vi in i det nya året med bra energi, förnyad, blank canvas. Ni fattar. Så ja, efter jag fick det beskedet så var jag ju inte jätteproduktiv på jobbet. Vilket ju kanske inte är så konstigt. Den resterande tiden jag hade kvar i Frankrike blev väldigt avslappnad, vilket var skönt. Så några dagar efter jag fick det här beskedet så bar det av till Alperna. Det var liksom bara det sjukaste jag varit med om, att vara uppe bland bergen och vi var högt uppe liksom. Och ta sig ner för det här, det var jäkligt häftigt. Och att stanna mitt i berget och dricka en choklad och bara kolla hur liksom slädhundarna springer och alla barn som åker, och det var alltså, och bergen och liksom solen och alltså vyerna, och det var bara
Jag är så tacksam att jag har fått uppleva att åka skidor i Alperna av alla platser i världen och med bara liksom så fina människor. Så det här är verkligen minnen som jag kommer bära med mig resten av mitt liv och jag är så tacksam för det. Och efter skidåkningen så var det tillbaka till Provence i några dagar där jag lyckades åka på världens jäkla magsjuka. Och vi snackar liksom sjuk i båda ändarna samtidigt. Det var nog det värsta jag varit med om. Alltså jag har aldrig varit med om det innan, men det var fruktansvärt. Som tur var så gick det över ganska fort för att sen behövde jag packa ihop mina väskor för att ta returflyget hem till Sverige. Men detta skulle jag ta från Paris. Så att vi behövde ta tåget till Paris. Vi skulle också gå på en konsert kvällen innan. Så vi åker till Paris och på tåget så känner jag oh no, alltså jag håller på och jag mår inte bra. Vi går runt i Paris typ 20 000 steg. Jag har feber, jag har ont i huvudet, jag har ont i halsen, jag har ont i hela kroppen. Men bara krigar igenom så för att vi är i Paris och vi kan liksom inte ligga inne och gnälla då. Så sen kom jag hem till Sverige och och nu sitter jag här. Så det har hänt en del i januari. Det största är ju såklart det här med jobbet. Men jag kände mig ändå väldigt lugn i hela den grejen. Och jag känner att jag har fått med mig väldigt många insikter. Och jag tänker att jag ska dela med mig utav några i alla fall. Så det första som jag vill dela med mig av som är en insikt som... Det kanske inte är en ny insikt men den kommer tillbaka till mig den här månaden. Allting som upphör ger plats åt någonting nytt. Som det här med jobbet till exempel. Nu försvinner det och det ger plats åt någonting nytt att komma in i mitt liv. Så det är en insikt och det är också därför som jag känner mig väldigt lugn tror jag med allting. Eller kanske också är det för att jag bara är mer lugn generellt. För att det inte är så mycket liksom stök i mitt liv längre. Andra insikten det är att nyfikenhet är en utav nycklarna till att kunna kommunicera effektivt och det liksom tar död på egot. För att när man sätter liksom defensivitet och ego och sådana här tråkiga egenskaper i baksätet och låter nyfikenheten sitta i framsätet, då blir det bara så mycket bättre. Det är så jag väljer att möta konflikter och andra människor så att det är också det som jag nu förväntar mig i retur. Och det är inte alla som kommer ge mig det och det är helt okej. Men i relationer där det liksom spelar roll så är det som gäller. Och det känns så skönt att bara komma till den insikten. Och sen det sista, det är låt skeppet sjunka. Du behöver inte lösa allas problem. Rå om dig själv, hoppa av skeppet, simma i land. Där kanske till och med är en tropisk paradisö. Är det inte det så simma i land och så lös en plan för dig själv. Och så får alla andra liksom sköta sig själva också. Och så blir allting jättebra. Så det är den sista insikten. Och sen så finns det såklart väldigt mycket att vara tacksam för. Och om jag nu måste välja 3 grejer så skulle jag säga min familj. Alltså bara så jävla obvious. Jag är så tacksam att jag har min familj för att utan min familj så hade jag aldrig kunnat resa liksom världen över så som jag har gjort och gör. Så att jag är väldigt tacksam för dem. Inte bara för det givetvis men jag är väldigt tacksam för deras stöd och deras hjälp för att resandet är så viktigt för mig och jag hade inte kunnat göra det utan dem. Andra grejen som jag är väldigt tacksam för det är att jag har ett hem att komma hem till som känns hemma och där jag bara liksom älskar att vara. Och det betyder inte att jag inte är tacksam för att få vara iväg för att jag är tacksam för det också. Men jag är väldigt, väldigt, väldigt tacksam för att komma hem och att bara vara hemma och bara gå och lalla och liksom bara vara. Ja, så det känns väldigt fint. Det sista då, jag är väldigt tacksam för den här uppsägningen och det kanske låter helt knäppt men jag bara vet att det liksom ger plats åt någonting annat som jag nämnde förut. Och det var någonting som höll mig tillbaka och jag är bara väldigt tacksam för att det liksom är
passé och nu kan jag fokusera på så mycket annat som jag vill göra i mitt liv. Så ja, det var min januari och jag är så taggad på att se vad som kommer hända i februari. Jag känner att det händer alltid mycket grejer i mitt liv. Jag har alltid liksom 1000 projekt på gång och det vet ni som känner mig. Men jag känner att liksom februari kommer bara ta det till the next fucking level och jag är så taggad på att se vad det kommer innebära och jag kan redan liksom förutse vissa grejer som kommer hända och jag är bara så taggad. Hur som helst, jag är väldigt nyfiken på vad ni har varit med om i januari, vad ni har kommit till för insikter och vad ni är tacksamma för. Så att om ni vill så får ni väldigt gärna dela det i kommentarerna. Jag skulle tycka att det var väldigt fint att få läsa. Men vill ni inte det så är det helt okej också. Jag hoppas att ni kan liksom ta in den här energin där ni avslutar det som inte behöver följa med in i det nya året. Eller ja. Och att ni finner den här kraften och liksom bara kan börja på nytt. Ja, jag hoppas bara att ni får en jättefin februari månad. Ja, nu har jag babblat klart. Jag vill i alla fall tacka er väldigt, väldigt mycket för att ni har tittat hela vägen hit. Och jag hoppas att vi ses i nästa video. Vad det nu blir, det får ni se. Vi ses! Ha det bäst! Peace!